får testa Mason och se okay. hur liksom sjukt mycket damage man kan göra. Så jag tänkte, vi kan köra från den här radar och lägga den här. Okej. Okay. Okay. Är du redo? Håll koll på din HP nu. Jag håller i en Totem of Undying. Okej, nu kör vi. Ja. Jäklar! Det var halva hoppet. Okej, du provar på mig. Okej. Håller du? Ja, du håller en sån. Du ska bara lyckas träffa dig också. Jäklar alltså, de tar en del alltså. Du, vet vad jag skulle vilja testa? Vadå? Från Adams skyskrapa. Okej. Okay. Vi drar dit, kom. Ja, nu ska det här gå. Okej, okay. Jag tänker, du står här nere. Du ska hoppa hela där uppifrån. Okej. Okay. Du får en totem här, du kan få tillbaka den sen. Jag har flera stycken. Ja. Då kör vi. Nu ska det här gå. Jag ser han där uppe. Åh, han flyger ner. Åh. Oh my god! Holy shit! Det är 50 hearts of damage in a single hit. Jag tog 50 hjärtan på dig. Oh my god. Det var sjukt. Alltså, vill du prova den här så att du får challenge? Uff, om jag ens kommer lyckas med det. Vi gör så här så att det blir fallat. Det är nog bäst att hålla i den samtidigt. Ja, det var ju sjukt. Oh okej. God. Ja, jag försöker. Lycka till! Vad står den? Står han? Står han står ända upp här va? Jag ser, vänta. Jag ser där. Vänta mig. Nej! Du tog ett halvt upp! What? Jag hade så svårt att se det. Okej, okay, jag gör ett försök till. Fast jag vill ha fullt HP först. Men, Oh my god. Nej, jag missar igen. Va? Nej. Alltså, nej. Det tyckte jag ändå, jag tryckte ändå hyfsat tidigt men ändå tillräckligt. Ah, shit alltså. Jag tror tajmingen när man kommer så snabbt är väldigt svår. Ja. Men, bättre lycka nästa gång. Men tack så mycket. Ja. Så det blev kanske en lite konstig början på det här avsnittet, men ja, det där hände i alla fall. Vad jag hade tänkt att göra i detta avsnittet är, jag hade tänkt att försöka samla lite material till min bas här helt enkelt. Jag hoppas att det går att ha Shaders och Distant Horizon igång. Jag har preview-skärmen där uppe, så jag ser om det börjar lagga i avsnittet, men jag tror det är fine. Så jag vet inte riktigt om jag ska bygga mig ett litet hus först eller vad som kan vara värt. För jag känner att jag vill ha något slags sorteringsplace innan jag börjar bygga något stort och redigt liksom. Och det känns som att det är lite fult att bara ha liksom massa kistor överallt liksom. Men det känns som att det är samtidigt det kommer få bli nu till en början också. Eftersom att jag har inget hus. Jag har inte ens saplings, så det är ju typ det här jag vill bygga i. Det känns som att jag tar någons farm. Där lägger det lite, men det gjorde det för mig också. Så. Men jag ser till så att jag replantar detta och sen så bygger mig min egna träfarm. Där fick vi ganska många till. Så. Och då tänker jag att med det träet vi fick, vi ska hämta våra saker här borta. Vi tar den här kistan och den här workbenchen. Och så tänker jag mig att vi kör ett litet lager här kanske. Så där blir nog bra. Så gör vi fler kistor av detta. Så detta får bli något slags lager just nu i alla fall. Även om vi slänger mycket skit just nu. Så jag tänker att bygga en borg. Eller någon medeltidsslott. Inte slott, borg kanske passar mer. För det ska inte vara så stort. Jag tänker mig typ ja, så stort som det här området är liksom. Och det vill jag ju bygga i sten. Och andesite och ja, alla block som är liksom liknande. För liksom textur liksom. Så jag tänker att vi ska gå på någon slags mining-runda. Vi skulle ju bara kunna typ... Jag vet inte, vi skulle bara kunna dra ner i ett sånt här hål. Dra ner till typ
Just det, diamond nivå är mycket lägre nu. Här var and the stone, höll på att säga, andesite. Så det kan vi åtminstone ta. Så vi tar all den här andesiten nerifrån. Okej, så jag har fått ungefär, jag har fått ganska mycket sten nu. Och det är min kylkelåda också. Så jag tänker att i samband med att du nu vill ha hjälp så tänkte jag att jag drar upp och hjälper honom att pearla. Ska vi se så att jag inte dör på kuppen också. Så, då ska vi se. Så jag fick ganska mycket stenar. Tycker jag ändå. I alla fall för att kunna bygga upp vad jag nu ska bygga upp. Jag tror inte jag bygger upp någon mur än. Jag funderar på något slags laghus kanske hade varit bra att bygga upp. Men vi behöver trä också. Och det ser inte ut som att träet har växt. Så jag antar att jag sitter bara och väntar på att träet ska växa. Jag skulle kunna börja upp med någon slags design. Vi börjar med att sätta ut stone i alla fall. Så har vi det som en grund i alla fall. Det kommer bli ett ganska litet lagerhus, men jag tänker nog ändå inte. Inte i alla fall nu till en början med massa redstone-maskiner och massa sorteringsmaskiner och sådana grejer. Utan jag håller det ganska simpelt just nu med liksom manuella lådor som jag får lägga in saker och ting. Okej, så här ser det ut just nu. Det ser väldigt basic ut, det är väldigt tråkigt. Men vi ska lägga till mycket detaljer sen. Till exempel, jag vill involvera lite stone bricks. Typ kanske här på kanten, typ. Och kanske göra lite randomiserat med lite stone bricks också. Men vi får se. Nu är det ett träd som har växt där också, så vi kan ta det. Oj. Slida under trädet. Vi kan ha en dubbeldörr typ här kanske. Och så lär vi köra kanske här. Något slags fönster där kanske. Och så tänker jag att vi ska göra lite detaljer och sådana grejer här sen. Och här vill vi ha dörr också. Nu suger det lite att jag fick bara så lite med sådana här spruce logs. Men jag tänker mig att vi ska göra någon slags typ. Så kanske. Och sen självklart då. Så. Det ser lite konstigt just nu, men jag hoppas och tror att det kommer make sense när vi har byggt upp mer på detta. Jag önskar att vi kunde köra en timelapse nu, men replay mode har inte uppdaterats, så vi får köra bara att det klipper lite så. Jag har tagit det beslutet att vänta på trä kommer ta alldeles för lång tid, så jag tänker slösa diamanter hos Nikita. Två dia per stack. Nu har vi ganska gott om trä från. Så jag tänker att vi bygger färdigt den här biten. Vilket jag tänker mig. Hur hög ska den vara? Ska vi ha ett steg till eller ska vi nöja oss med tre steg så? Och så tänker jag, vi börjar simpelt just nu. Så kanske vi kan göra lite mer snyggare sen, men till en början kör vi bara liksom ett rakt, simpelt tak. Och hjälp, vad hände där? Så kanske vi kan köra en sån här slab takgrej resten av vägen här. Vi börjar så här. Det ser lite för rakt ut just nu, men vi börjar så här. Om vi sätter lite så här bara för att få en form på det. Och sen tänker jag mig fence. Så kanske. Och sen tänker jag mig runt dörren här. Vi höjer upp dem till så och sen så testar vi även att sätta såna här och även uppe på också. Så får vi någon slags större dörr. Jag funderade ett tag på om det ser bra ut att göra så här också. Det blir väldigt smal dörr.
Kan ändå det här se helt okej ut. Kanske om vi dekorerar lite runt omkring, men fast då vill jag nog kanske sänka ner den här. Och så kör vi sten och sten. Jag är inte säker på hur jag vill göra själva det taket, men den här byggnaden här ska fortsätta något steg till. Jag ska lägga till mycket fler fönster sen också runt hela. Sen skulle vi kanske egentligen behöva köpa oak wood också, för jag funderar på om man ska använda oak planks. Kanske köpa lite onödigt mycket trä kanske, men det skadar aldrig att ha trä. Så min tanke är så här att vi bygger, nej det gör vi inte alls, jag skojar bara. Sen tänker jag att vi ska sätta ut det här lite random. Och då ska vi ta yxan och göra så här. Så vi får en fin textur på väggen. Vi testar nog så här så länge så får vi se om det ändras sen. Så jag tror jag nöjer mig så. Jag tror det kommer ändå se bättre ut när vi har något slags tak också. Golvet är nu lagt och nu blir det mycket lättare att kunna fixa de sista detaljerna på detta taket. Eller på de här väggarna menar jag. Sådär, fönster och övervåning återkommer vi till när själva skelettet av huset är byggt. Så jag tänker vi kör på det taket just nu. Så då kör vi ifrån här, tänker jag mig. Så vi börjar så här. Hur ser detta ut nu från... det kanske inte ser så dumt ut faktiskt. Så ett basic tak är på plats. Jag tycker fortfarande taket är för högt. Så jag funderar på vad är mitten någonstans. Här är mitten. Så om vi öppnar upp här. Vi öppnar upp ett steg till. Och så tänker jag mig kanske typ att vi kör... spruce kanske. Vi ska ha spruce på så sätt liksom. Men så tänker jag mig att vi kan på något sätt så typ kanske. Sen ska vi på något sätt connecta detta. Sen körde vi en trappa så. Med block där också. Vi får se om det här ser rätt ut eller om det ser konstigt ut. Det är så svårt att se hur det ser ut. Jag får stänga av shaders tror jag. Kanske hade sett bra ut om vi hade fortsatt med lite sådana detaljer hela vägen upp. Jag vet inte hur detta ser ut riktigt egentligen. Om det ser bra ut eller... Jag har typ en grej jag skulle vilja testa. Jag vill bara testa så, bara se hur detta ser ut. Kanske. Nej, jag tycker ändå det ser helt okej ut. Taket ser ju definitivt mer intressant ut än vad baksidan är just nu. Men jag tänker vi gör samma sak på ytterkanten här. Men jag nöjer mig nog så just nu i alla fall med taket där. Ska vi gå på lite dekoration nu kanske? Det taket behövs göras också. Så min idé är något så här tänker jag mig. Det är sidotaket. Nu ska jag bara komma ihåg den sidan så att det blir korrekt på andra. Då så, då har vi någon slags grund till huset tycker jag. Vi har sidorna kvar där självklart har vi ju. Kanske vi borde faktiskt lägga till dem också innan vi kallar det för en grund. Vi gör det nu. Då så, då har vi... Ja, vi har det fönstret också. Så, nu har vi något slags skal på huset. Nu är det egentligen bara detaljer som ska läggas till. Där ser jag några block som saknas också. Vi vill börja med några typ fönster här. Och här ser man ju klart tydligt några tydliga ställen där det skulle kunna vara fönster. Sen kan vi gå med en silk touch pickaxe och bara ta 4 block härifrån. Vi kan ta lite närliggande blommor här också. Det ser lite symmetriskt ut nu, men vi kanske kan byta blommor där sen. Och jag hade velat göra detta till en timelapse istället, för jag tror det kan vara tråkigt att kolla på detaljer. Vi gör så här. Jag fixar detaljer i lugn och ro i min takt. Och så klipper vi till när det är färdigt. Så här blev huset med detaljer på utsidan. Jag tycker ändå jag blev ändå helt okej nöjd faktiskt.
Alltså, jag trodde att det är ett hus som får växa lite för mig, tror jag. Det är lite små detaljer kanske jag stör mig lite på, men annars så... Det kan nog duga som både ett lager och sen kanske att jag kan bo uppe på övervåningen. Så då är huset helt färdigt då. Okej, jag skojar bara. Jag skojar inredning. Då så, då har vi faktiskt gjort in någon slags inredning. Så här ska vara själva lagerbiten. Inget stort lager blev det inte. Men vi kör på detta just nu. Får vi se om vi bygger ut till något nytt lager ställe sen liksom. Här uppe, också väldigt simpel inredning. Kanske sätta någon tavla här när jag har lite... Visserligen har jag lite ull på mig nu som jag skulle kunna göra tavlor. Det var väl lite tavlor i alla fall. Lite inredning. Men tanken nu är att jag ska bygga... Eller jag vet inte om jag ska göra det nu. Men tanken är att det ska bli en mur runt detta. Som ska gå liksom runt hela det här området. Det kanske jag bygger någon byggnad där. Kanske här borta liksom. Och så går muren runt de tre byggnaderna. Så blir det en liten borg runt min lilla yta här liksom. Det blev det. Det blev ett litet byggavsnitt. Det är inte ofta jag kör byggavsnitt på sånt här vis. Men Replay Mod har inte uppdaterats än. Och... Ja, jag kan inte göra timelapses. Så jag vet inte, ni får kommentera vad ni tyckte om den här typen av avsnitt. Gillar ni byggavsnitt? Eller vill ni bara att jag ska liksom timelapsa det? Så man slipper det. Så. Jag vet inte, vad tycker ni? Tycker ni det är tråkigt att kolla på när någon bygger eller inte? Det får ni gärna kommentera. Så yes, så hörs vi nästa gång. Ha det bra. Hej då.